Varje familj har sin vardag, men varje familj har ett mönster. Man kan säga, så här ser en typisk dag ut hos oss. Hur ser din familjevardag ut? Hej och varmt välkommen till vår podcast. Kul att du är med idag. Jag heter Erik. Hej även från mig. Jag heter Lina. Idag pratar vi om något vardagligt men också viktigt, familjevardagen. Familj låter ofta som något stort, men den består av många små stunder. Av morgon, mat, kaos, men också av närhet och rutiner. Precis det vill vi prata om idag. Ja, nästan alla känner igen sådana situationer, oavsett om man bor med barn, partner, föräldrar eller i kollektiv. Hemmavardagen binder många människor. Det är också situationer där språket kommer helt naturligt. Man pratar om tid, mat, planer, känslor. Allt känns normalt. Och just därför är familjevardagen ett fint tema för att höra och förstå svenska. Orden är bekanta och bilderna lätta att föreställa sig. Låt oss börja med morgonen. Morgonen säger ofta mycket om dagen. Åh ja, hos oss så startar morgonen sällan tyst. Min dotter är min väckarklocka. Ibland ropar hon, ibland sjunger hon. Det är rörigt men också väldigt livligt. Det låter energiskt. Hos mig är det lugnare. Väckarklockan ringer och jag behöver en stund för att vakna. 2 minuter ligga kvar, sedan stiga upp. Det beundrar jag. Jag behöver oftast lite längre tid. Men sedan kommer kaffet och allt blir bättre. För mig är det te. Grönt te. Helt lugnt. Jag dricker det vid fönstret och tittar snabbt ut. Det är min stund. Sådana små ritualer hjälper. Sedan startar stojet. Göra frukost, packa matlådor, se vem som ska iväg när. Precis. Under veckan går allt snabbare. På helgen blir det lugnare. Då finns mer tid för gemensam frukost. Vi sitter då ofta kort tillsammans. 5 minuter, inte mer. Men den tiden känns värdefull innan alla går åt sitt håll. Det känner jag igen. Dessa korta, lugna stunder ger energi för dagen. Efter det organiserar vi ofta. Vem skjutsar vem? Vem handlar? Vem minns soporna? Familj betyder också planera. Ja. Många roller möts. Föräldrar, barn, partner. Ibland också inneboende. Alla har uppgifter. Ibland fungerar allt, ibland inte. Då skrattar man, ibland hittar man surt. Det hör till. Just det gör vardagen äkta. Inte perfekt, men levande. Jag tycker att just dessa små scener formar familjen. Inte de stora händelserna, utan det dagliga tillsammans. Och just om det vill vi prata vidare idag. Om mat, kvällar, små konflikter och fina vanor. Morgonen var bara början. Då går vi vidare genom dagen tillsammans. Nu har vi kommit till sen förmiddag. För mig är det en spännande tid i familjevardagen. Morgonen är över, men dagen har mycket kvar. Just då märker jag hur många saker går samtidigt. Jobb, hem, tankar. Vid den här tiden är struktur extra viktig. Ja, det stämmer. Hos oss är förmiddagen en stund för att sortera. Jag sätter mig kort, tittar på min lista och andas en gång djupt. Allt är inte familj, allt är inte jobb. Oftast är det en blandning. Medan jag tänker på tider väntar tvätten och mobilen ringer. Just här avgörs om dagen blir lugn eller stressig. Det känner jag igen. På kontoret eller hemma planerar jag uppgifter, svarar på mejl och pratar projekt. Och så ringer plötsligt någon hemifrån. Diskmaskinen låter konstigt.
Något fungerar inte. Då måste jag tänka om och göra en ny plan. Dessa stunder visar hur viktig flexibilitet är. Flexibilitet är verkligen ett nyckelord. Därför hjälper oss en enkel veckoplan hemma. Den hänger på kylen och visar vem som gör vad. Inget tryck, bara vägledning. För barnen är det också spännande. De läser uppgifterna, pratar om dem och lär sig nya ord på köpet. Språk hör helt enkelt till vardagen. Det tycker jag är fint. I vårt kollektiv är det likadant. Vi har visserligen en app, men i slutet räknas samtalet. Talar vi inte med varandra blir det kaos, pratar vi kommer lösningar och ibland även skratt. Oh ja, skratt måste få plats. Förra veckan hade vi en diskussion om små sysslor. I slutet skrattade vi alla och stämningen blev genast lättare. Det märker även barnen. De lär sig att man kan prata även om något inte är perfekt. Musik hjälper mig i sådana stunder. När jag gör hushållssysslor sätter jag på musik. Då blir städning nästan en paus. Rörelse, rytm och plötsligt går arbetet snabbare. Hos oss blir det ofta en liten familjeaktion. Barnen dansar, vi plockar undan. Så lär de sig att sysslor kan vara roliga och de hör samtidigt svenska ord och meningar. Precis. Språk händer inte bara i en bok. Det lever i dessa stunder. Vid planering, vid skratt, vid gemensamt arbete. Ändå finns dagar med press, man vill göra allt rätt. Men jag lär mig att vara lugnare. Perfektion är inte realistisk i vardagen. Viktigt är att planera rättvist och ge sig pauser. Det tycker jag också. Allt behöver inte bli klart idag. Ett steg i taget räcker. Om jag summerar den här delen av dagen ser jag 3 saker som hjälper. Prata, planera och behålla humor. Och små rutiner som ger stöd utan att låsa. Då förblir familjevardagen levande och lätt att förstå. Nu kommer vi till en mycket livlig del av familjelivet. Kommunikationen. För mig är det området där allt händer på en enda dag. Prata, lyssna, missförstå, skratta, ibland bråka och bli sams igen. Ofta börjar det redan vid lunchen. Ja, det känner jag väl igen. Vid bordet möts många behov. En vill berätta, nästa vill äta i lugn och ro, någon annan letar efter något. Röster korsas och plötsligt är det mycket rörelse i rummet. Det är inte alltid lätt, men det hör till. Hos oss händer ofta flera saker samtidigt. Någon berättar ivrigt om skolan, en annan frågar efter saltet och plötsligt känner man att stämningen vänder. Då är det viktigt att stanna upp en stund. Precis. I sådana stunder hjälper medveten andning. Jag andas in djupt, andas ut. Sedan upprepar jag lugnt det jag vill säga eller fråga. Det ändrar ofta situationen direkt. Det är en bra väg. Hos oss ser man ibland på kroppen att något är fel. Någon sitter stilla med korsade armar. Då vet jag. Det handlar inte om små saker. Då frågar jag medvetet och lugnt. Vad stör dig just nu? Öppna frågor är väldigt viktiga. De visar att man lyssnar och vill förstå. Reagera inte direkt, ge först utrymme. Humor hjälper mig också mycket. När spänningen stiger försöker jag ibland bryta den lekfullt. Ett litet ordskämt, en överdriven roll, en tokig mening. Ofta räcker det för att få alla att le. Humor verkar förvånande starkt. Hos oss hjälper det särskilt med barn. En gång vägrade min son äta grönsaker. Jag målade ett litet ansikte med såsen på tallriken. Stämningen ändrades direkt. Han skrattade och tog åtminstone en tugga. Det är kreativt. Och det visar att kommunikation inte bara är ord. Minspel, gester, tonfall. Allt räknas. Ändå finns stunder när humor inte räcker. Då är en paus viktig.
Alla går kort för sig själva, till ett annat rum, en annan plats. Avstånd hjälper tankarna att ordna sig. Det håller jag med om. Efter en paus kan man tala tydligare. Då hjälper mig en enkel fras. Jag ser att du är arg just nu. Låt oss prata om det senare. Den meningen bekräftar känslan utan press. Det är mycket värdefullt att namnge känslor utan att döma dem. Det skapar trygghet. Sedan finns de typiska missödena i familjelivet. Små fel som är stressiga i stunden, men senare blir berättelser. Åh ja, en gång tog min man hem fel skolryggsäck. Först när vi öppnade matlådan märkte vi det. Barnen skrattade så mycket att de knappt kunde prata. Sådana stunder stannar kvar. För mig var det ett matförsök. Jag satte på ris, glömde vattnet, kastrullen rök och brandvarnaren tjöt. Sedan dess har det riset ett eget namn hos oss. Precis det menar jag. Fel händer. Om vi kan skratta åt dem tappar de sin tyngd. Kommunikation i familjevardagen betyder för mig ställa frågor istället för anklagelser, tillåta pauser och bevara humor. Och acceptera att inte varje dag är lugn. Viktigt är hur vi behandlar varandra. Då fortsätter familjen att prata, även om det ibland skakar. Och just det gör den levande och stark. Vi har precis pratat mycket om skratt och livliga stunder. Nu vill jag medvetet sakta ner. Det handlar om lugn. Om de tysta stunderna i familjelivet som man ofta missar. Fast de ger mycket kraft. Ja, de här stunderna är inte höga, inte spektakulära, men de är viktiga. Hos oss uppstår de ibland helt av sig själva. Vi sitter alla i vardagsrummet, men varje person gör något annat. Min man läser tidningen, barnen ritar eller bygger och jag sitter och broderar ett litet mönster. Ingen pratar. Man hör bara papper, pennor, andning. Denna tystnad känns varm. Det låter väldigt fridfullt. Hos mig kommer sådana stunder ofta på eftermiddagen. Då blir ljuset mjukare och faller genom fönstret. Jag sätter mig i fåtöljen, gör mig en örte och tittar bara ut. Ingen mobil, ingen musik. Bara blicken och tankarna som blir långsamma. Precis det menar jag. Många tror att familjen alltid är högljudd, men tyst närhet är lika stark. Man behöver inte prata för att vara nära. Jag minns ett tillfälle när min dotter lutade länge mot mitt ben. Vi sade inte ett ord. Sen sa hon bara, det var fint. Då förstod jag att tystnad kan skapa närhet. Det berör mig. Barn känner lugn väldigt direkt, kanske ännu starkare än vuxna. Därför försöker jag skydda sådana pauser, medvetet. Ibland lägger jag en lapp på köksbordet. Tystzon, tack. Det är inget förbud, mer en inbjudan. Det är en fin idé. Hos oss finns en liten ritual. Vi har en klangskål. När jag slår den försiktigt vet alla, nu blir det tyst. Ljudet är mjukt, nästan magiskt. Barnen gillar det mycket. Det gillar jag. Tystnad behöver ibland en signal. Inte sträng, utan vänlig. Även ljus kan hjälpa. Mindre starkt ljus, färre röster. Ja, i tystnaden händer något inuti. Tankar kommer upp, minnen, ibland också oro. Jag försöker då att inte hålla fast. Jag andas och låter tankarna vandra vidare. Om något är viktigt skriver jag ner det senare. Så gör jag också. Ett litet anteckningsblock hjälper mig att tömma huvudet. Efteråt känns allt klarare. Jag tycker också att tystnad hjälper vid konflikter. När stämningen är spänd ger en kort tyst stund ofta mer än många ord. Absolut. En tur till fönstret, frisk luft, några andetag. Efter det pratar man annorlunda. Särskilt på kvällen älskar jag detta lugn. På sommaren sitter jag ofta i trädgården.
Barnen sover, luften är varm, syrsor spelar. Jag vattnar blommor och hör vattnet. I de minuterna känner jag tacksamhet. För mig var det liknande i vintras. Tjock snö föll. Vi stod vid fönstret, ingen sa något. Allt var dämpat. De där 10 minuterna förändrade hela dagen. Tystnad är ju som en liten semester mitt i vardagen. Ja, och den är möjlig överallt om man tillåter den. Nu har vi kommit till kvällen, min favoritstund på dagen. Min också. Dagen somnar sakta och vi somnar med den. Hur börjar er kvällsritual? 5:30 ropar jag. Middag! Då kommer alla från sina hörn. Har ni en fast matsedel? Måndag soppa, tisdag pasta, onsdag rester, torsdag pannkakor, fredag pizza. Då vet alla. Det sparar diskussioner. Hos oss lagar den mat som kommer hem först. Modigt upplägg. Vad om ingen har lust? Då blir det macka med ost. Enkelt, snabbt, gott. Inget fel på ostmacka. Barnen älskar det också. Under middagen frågar vi 3 gånger. Vad var bra idag? Vad var svårt? Vad lär vi oss av det? Fin struktur. Alla får tala. Ja, till och med vår tysta rumskompis får sin stund. Hos oss berättar barnen först, sedan vi föräldrar. Då lyssnar de bättre på varandra. Efter maten blir det nog städning hos er. Stämmer. En tar tallrikar, en annan torkar bordet, den tredje startar diskmaskinen. Teamarbete stoppar kaos snabbare. Precis. Vad gör ni efter disken? Vi dämpar ljuset och tänder ett ljus. Det signalerar. Nu blir det lugnt. Ljus förändrar stämningen direkt. Sedan spelar vi ibland ett kort spel, högst 20 minuter. Vilka kort? Uno eller ett snabbt kvartettspel. Lätt, kul, inga svåra regler. Vi läser ofta tillsammans. En läser högt, de andra lyssnar. Vilken bok just nu? En barndeckare. Varje sida slutar spännande, perfekt för högläsning. Våra lyssnare kan prova liknande. Högläsning tränar språket och skapar närhet. Sant. Efter läsningen lägger vi barnen. Borsta tänder, pyjamas, en puss till. Och sen, softtid. Ja, min man och jag sitter med te i soffan. Ibland pratar vi, ibland är vi tysta, som i vårt lugnmoln. Jag går ofta en promenad, 10 minuter runt kvarteret. Den friska luften klarnar huvudet. Bra avslut. Har du musik i öronen? Nej, jag hör staden tystare. Bildäck mot asfalt, avlägsna röster. Nästan som ett hörspel av verkligt liv. Precis. Hemma igen skriver jag ned 3 saker jag är tacksam för. En tacksamhetsdagbok. Det tipsar jag ofta vänner om. Det avslutar dagen positivt. Även hårda dagar hittar jag små ljus. Erik, finns det kvällar som inte fungerar? Självklart. Ibland kommer ett mejl som stressar. Eller någon bråkar sent. Vad gör du då? Jag sätter en timer. 10 minuter får jag vara arg. Sedan stänger jag av. Låter enkelt, men hjälper. Bra knep. Vi har en reset-knapp på kylen, en röd magnet. Drar någon den uppåt betyder det. Ny start, byt ämne. Älskar det. Visuella signaler funkar bra, särskilt för barn. Vår dotter använder den ofta när läxorna gått fel. Så lär alla att misslyckas är okej och att börja om går. Precis. Efter en sådan reset andas vi 3 gånger djupt och går vidare. 1 till ritual.
Förbjuda mobilen i sovrummet. Istället en analog väckarklocka. Ja! Blåljusfri zon. Jag läser då 2 sidor i en diktbok. Dikter före sömn lugnar tankarna. Ibland skriver jag också egna rader. Inte perfekta, men ärliga. Kanske får vi en dag höra ett Lina-poem här. Vem vet? Idag stannar det privat. Rättvist. Våra lyssnare kan också vara kreativa, måla, skriva, tyst musik. Eller bara gå igenom dagen i huvudet och släppa taget. Släppa taget är kvällens nyckelord. Erik, jag märker att våra röster redan sänks. Ja, kvällen drar oss ner i avslappning. Kanske sitter några lyssnare redan i sängen, lampan nästan släckt. Då önskar vi dem redan nu söta drömmar, men stannar kvar en stund. Just det. En sista blick på dagen. Vi har jobbat, skrattat, bråkat, andats, lärt och vilar nu. En hel cirkel. Familj betyder rörelse och stöd samtidigt. En vacker tanke. Tack. Därmed för jag oss mjukt mot slutet av vårt avsnitt. Inte helt än. Vi behöver snart din sammanfattning. Sant, men den meningen var redan en fin övergång. Erik, jag tycker att din tanke om cirkeln är väldigt fin. Det är en bra mening för att knyta ihop allt, eller? Ja, det passar. Ska jag kort sammanfatta vad vi har pratat om idag? Gärna sammanfatta lugnt för våra lyssnare. Okej, här kommer min sammanfattning. Vi följde en familj under en hel dag. Först började vi på morgonen. Där handlade det om väckarklockor, kaffe, te och små planer för dagen. Vi såg att små ritualer som gemensam frukost eller ett kort möte ger struktur. Sedan talade vi om förmiddagen med veckoscheman, appar och mycket humor vid städning. Viktigt var kommunikation, rättvis fördelning och flexibla pauser. Efter det kom kapitlet om samtal, konflikter och skratt. Vi gav tips, ställ frågor, andas, använd humor och ta paus när det blir hett. Våra exempel med hörlurar, fjärrkontroll och ris utan vatten visade hur fel blir historier. I den 4:e delen lyssnade vi på tystnaden. Vi beskrev stilla eftermiddagar, klangskålar, anteckningsböcker och digitala pauser. Detta lugn ger energi och plats för tankar. Till sist nådde vi kvällen. Där berättade vi om fasta matsedlar, ljus, korta spel, promenader och tacksamhetsbok. En röd magnet som reset påminde oss om att omstart alltid är möjlig. Under hela dagen löpte en röd tråd. Familj betyder rörelse och stöd samtidigt. Små ritualer, ärliga ord, humor och medveten tystnad skapar tillsammans ett varmt hem. Tack Erik. Det var tydligt och lätt att förstå. Jag tror att våra lyssnare har en helhetsbild nu. Jag hoppas det. Jag har verkligen uppskattat att prata med dig. Jag också. Det var fint att höra din syn som optimistisk rumskamrat. Och jag har lärt mycket av din erfarenhet som bra lyssnare och mamma. Din klangskål ska jag verkligen testa. Gör det. Kanske skriver några lyssnare och berättar vilka lugntecken de använder hemma. Det vore spännande. Skriv gärna och berätta vad som hjälpt mest eller vad ni vill ändra i vardagen. Vi ser fram emot varje meddelande. Nu är det dags att önska våra lyssnare god natt eller god dag beroende på när de lyssnar. Sant. Så, kära vänner, tack för att ni var med. Ta idag en liten stund av lugn, kanske direkt efter detta avsnitt. Eller skratta högt åt en minimiss. Båda sakerna mår man bra av. Vi säger hej då för idag. Jag säger, var nyfiken, var vänlig och vi hörs i nästa avsnitt.
Även från mig ett varmt tack. Det var verkligen trevligt att prata med Erik om vardagen. Vi hoppas att ni kunde lyssna avslappnat och lära några nya ord. Lyssna gärna igen nästa gång. Ta hand om er och ha en fin dag eller en lugn natt. Hej då och vi hörs snart. Hej då!